Man börjar nästan fastna för den här signaturen. Den är fin. Ja, jag liksom berömmer mig själv lite nästan. Välkommen till L'Amour podcast avsnitt 5. Tack. Det har redan blivit torsdag igen. Och det här avsnittet spelar vi faktiskt in samma dag som det släppt. Så nu kommer det vara superrelevant. Det blir kul. Nästan som direktsändning. Ja, man skulle direkt kunna säga. Direktsändning med delay. Ja, någon timme delay på sin höjd. Idag så har vi ett specialavsnitt när vi har med oss en gäst igen. Och det tycker jag är jättekul. Vilken har vi med oss här? Det är Viktor Seidner. Och du är? David Holm heter jag. Och vår kära gäst idag är? Anna-Karin Berglund. Välkommen. Tack så mycket. Vad kul. Även känns som AKB i skivsammanhang, kan man säga så? Som kan man göra. Du ser direkt här någonting, vet du. Jag som glömmer reglar uppe. Jag ber om ursäkt. Du är ju här för att du har släppt en EP i fredags. Som vi tänkte lyssna på och prata om. Det blir kul. Söndagsbarn EP. Det är din debut EP. Men du har ju, alltså det är ju inte debut som artist. Du har hållit på länge. Kan berätta. Vem är du? Och hur har din musikaliska resa kommit fram till den här EP:n? Jag har spelat länge i ett band som heter Twiggy Frostbite, som jag startade tillsammans med en vän, Elin, för det är 10 år sedan i år. Och vi har släppt 2 skivor, lite pop skulle man kunna kalla det för. Och sen har jag spelat som livemusiker tillsammans med ett annat jävla band som heter The Deer Trucks och åkt på lite turnéer med dem. Välmeriterad, kan man säga. Ja, det kanske vi skulle kunna göra. Ja, och Deer Trucks är ju också David Lenberg som var gäst för 2 avsnitt sedan. Jag var ju också med där, så ni är ju bekanta. Det är vi ju, ligger på samma label numera också. Precis. Trevligt. Cirkeln sluts. Yes. Ja, precis. EP:n släpptes alltså fredags på L'Amour digitalt. Ska vi göra så här att vi börjar lyssna ett spår. Ja, jag tycker det. Och sen har jag lite frågor angående allt möjligt. Det blir kul. Vi lyssnar på första spåret från EP:n som heter Hervor. Thank you.
videospåret. Mm. Vad lyssnar vi på? Vi lyssnar på första spåret ifrån min EP som heter Härvor. Härvor, okej. Okay. Och varför heter den Härvor? Härvor har namnsdag den 1 april. Okay. Då när min skiva släpptes då alltså. Aha, okej. Okay. Jag har döpt alla spår efter kvinnonamn. Jag tänker mig att det är som mina söndagsbarn, okay, på något vis. Det var faktiskt en fråga jag hade skrivit ner just, alltså om det storyn bakom, i och med att de heter Härvor, Albertin, Tore och Mario. Ja. Och jag tänkte om det var personer du känner eller liksom, men är det... Nej, det var namn som jag tyckte på ett eller annat sätt hörde ihop med låtarna. Ja. Liksom. Jag tycker det är lite svårt i och med att det är instrumentalt och det är inte några texter eller någonting sånt, så tycker jag att det kan vara lite så här godtyckligt vad man döper låtarna till. Mm. Och i någon liksom tanke som jag hade när jag satt där så kändes det som att ja, det får bli kvinnor liksom. Ja, men jag tycker de håller ihop bra, och det är det som det är roligt att du säger. Det pratade vi lite om tidigare, just att döpa instrumentallåtar, ja, att det kan bli, de kan ju heta, man får ju på något sätt hitta en titel som på något sätt återspeglar känslan eller bara addera någon extra dimension till det, ja, man har gjort. Liksom. Ja. Och då blir det ju snyggt om man har liksom en genomgående tema, kvinnonamn i det här fallet. Mm. Liksom. Det där har man ju gjort fel. Jag har gjort det jättemånga. Att jag hittar en och så gör jag liksom, och så heter någon ett kvinnor och så heter det liksom, man blandar lite hejvilt. Det blir ju snyggare när man kollar igenom det visuellt, låtligt listan. Liksom. Jag kan ju vara lite sådär att, vad heter det, OCD-mässig när jag håller på med grejer. Så att jag tror att det är ett sånt drag som lyser igenom. Räknar du det här med OCD och produktion? Nu kommer jag in på en annan fråga. När du har spelat in de här fyra låtarna, har du gjort, hur lång tid har det tagit? Liksom? Eller har du gjort dem samtidigt eller har du gjort en och en? Liksom? Ja, både ja och nej. Alltså, jag spelade in dem i januari. Och det var egentligen mest att jag satt i alltså studion som jag har. Och spelade och tryckte på räck liksom. Och sen så valde jag ut de partier som jag tyckte var någonting liksom. Så att vissa har jag gjort parallellt och andra har liksom varit i ett sprut så. Men de är inspelade under samma månad ungefär. Ja, det är de. Ja, det är de. För det tycker jag man hör när man lyssnar igenom, att det finns något gemensamt. För där kan jag vara ibland att jag är lite mer fragmentarisk ibland. Och då kan det bli att man har en låt som är typ klar, som är ett år gammal. Mm. Och så gör man en ny och så försöker man limma ihop det. Men det här låter mer som ett liksom, vad ska jag säga, det låter mer som att det är gjort i en och samma liksom mindset på något sätt, och det med titlarna och allting, att det finns något återkommande tema liksom. Ja, alltså jag är ju ganska så liksom ny som soloartist och låtskrivare och alltihopa liksom, eftersom att den första spelningen som jag hade själv var i oktober. Och då lät det helt annorlunda än så här. Mm. Och sen så hade jag en tillspelning i december, och det var väl då som jag liksom hittade det här kanske soundet lite mera. Så därför så har jag inte jag har liksom inte så mycket någon backlog på en massa låtar som jag har gjort. Nej. Eller så. Men och sen så spelar du live i, det var ju helgen eller hur? Lördags. Och då var du där, Victor. Jag var tyvärr inte i stan, annars hade jag velat varit där. Gävle skivmässa i Gasklockorna. Gävle, fantastisk lokal i sig. Jag som var där som publik och lyssnade, så var det en fantastisk konsert just för att fyllde upp. Alltså rummet är väldigt perfekt för den här typen av ambient musik. Så jag hade en skön musikstund. Ja, härligt. Även om det var mycket blandad publik. De var ju där och köpte skivor. Ja. Många. Mycket äldre män med mycket skägg och grått hår som kanske lyssnar på lite mer rock. Det kan väl tendera det. När det blir så här skivmässor så blir det ju mycket rock och metal antar jag. Alltså samling. Alltså om man samlar på skivor så är det ju mycket
rockmusik i regel och liksom äldre sånt, eller? Ja, det var någon som hade någon spaning någonstans som handlade om att den mest lojala och köpstarkaste publiken är liksom hårdrockarna, och nu börjar de liksom få barn, och det är då man gör merch som är små bodies med logotyper och sånt på liksom. Men Metallica ska väl liksom göra några reissues på alla sina skivor som är jättedyra, som jag läst också. Liksom, vinylförsäljningen är ju starkare än någonsin, men mycket om vi som kommer från ett elektroniskt musikhåll, då är det ju mycket att man vill ha nya låtar som släpps liksom kanske bara på vinyl, limiterade upplag och så vidare. Medan hårdrockarna är ju lite, nu generaliserar jag grovt, men det är ju mycket att reissues av gamla grejer som de lägger till live-upptagningar eller liksom remasterar och sånt där. Hela den här remaster-grejen känns ju väldigt rockig liksom, överlag. Ja, det är ju i och för sig en annan sidospår, men jag läste väl nyligen att gammal musik säljer mer än ny musik nu. Alltså reissue har gått om nytillverkningen. Mm. Och det är, ja, alltså man återutger. Och det är väl fint, men baksidan är ju att alltså, det tar ju rätt lång tid att göra vinyl idag. Och det är ju alla återutgivningar sätter ju liksom i längre produktionstider för alla. Det blir ju en flaskhals. Och sen så blir det ju också, om det är ett stort label som har ska trycka en stor upplaga av en redan utgiven skiva, så antar jag att den liksom prioriteras högre. Det där är väl också bara liksom... Det är baksidan för man säger indie, små indiebolag, att den här snabbheten att få ut en vinyl när, alltså det tar ju månader, det är långt, alltså nästan när mastern är klar så lär man nästan ha ett halvår innan man kan liksom planera release-datum. Det är väl baksidan, men det är en annan sak. Apropå musik generellt så har ju du tagit med dig lite låtar som du har inspirerats av som jag tycker att vi ska lyssna på också. Absolut. Och då har jag vi ska leta på den här. Ska vi spela den direkt och så kan vi prata om den sen nästan? Det låter bra. Blir det bra det? Ska vi smyga igång den här? Vi kan lyssna på den här. Thank you.
Anna-Karin, kan du berätta vad vi lyssnar på? Det tyckte jag var fint, bubbligt. Mm. Det här är Lisa och Kroffe och låten heter Dagsmeja. Och den låten dök upp, undra tro om, för den Lisa och Kroffe, nu kanske du får rätta mig om jag fel, Viktor, men alltså, har du släppt den här skivan eller är den bara med i din record store? Nej, det, precis. Jag säljer de, eller Lisa och Kroffe har gett ut 3 skivor på, jag tror alla är på Uppsala bolaget Klangfigur Artefakt. Mm. Jättefina skivor. Ja, jag säljer dem och de har ju även varit i Gävle och spelat många gånger på Pushfestivalen bland annat. Men kul, alltså, för jag tyckte, jag känner ju igen den här låten. Den låter jättefint. Jag tänkte just fråga, är det så här 70-tals ambient eller är det modernt? Men då var det ju Lisa och Kroffe. Fantastiskt. Ja, precis. Alltså det, anledningen till att jag har liksom tagit med den hit idag är för att jag lyssnade på den. Jag tror den jag kom över den via dig liksom. Och hörde den här låten och tyckte att det här arpeggiot var så himla fint liksom. Och blev väldigt inspirerad av det. Och nästa låt på min EP är ju egentligen ett arpeggio som går om och om igen. Så att det är liksom inspirerat av, kan man säga. Ja, men har du sett Lisa Kroffe live? Nej, det har jag inte. Jag tänkte lite kul för Lisa spelar ju klarinett. Ja. Live. Mm. Och det gör ju du också. Ja, precis. Men det, det visste jag inte. Nej. Fast jag har ju nog förresten nu när jag tänker efter så är det ju klarinett på den här skivan. Ja. Så det borde jag kunna ha förstått. Kul. Lisa Kroffes musik, om man ska göra lite reklam, så finns de shop.lamour.se om man vill lyssna. Det är snyggt. Det är klart du ska göra reklam för Lamour. Yes, där köper man all bra musik som ges ut i Sverige. Och vi är som vanligt i Lamour-studio när vi bandar här. Det har ju varit lite, det är mycket kablar. Det är därför det dunkar till ibland och får lite ljud. Det är en vinylspelare som stod här och gick på, spelade en etikett. Ja, innevarv stod han och spann innan här. Men det, så kan det vara när det är mycket prylar här omkring. Men en grej, jag har en fråga som kanske är lite svår att svara på egentligen. Men jag tror många lyssnare också skulle vilja veta den, om man kan få någon klarhet. Och det är liksom, för att den här musiken du har släppt och gör benämns ofta som ambient. Mm. Och så finns det ett annat begrepp som heter elektronika. Och jag har lyssnat på all typ av musik. Däremot så har jag aldrig riktigt hittat liksom ett bra svar på hur man kan särskilja ambient mot elektronika, om det finns någon liksom verkligen tydlig grej där man liksom, eller handlar det mer om hur man, alltså som artist presenterar det, eller är det samma sak? Nu var det många frågor samtidigt. Genre, indelning, elektronika kontra ambient. Mm. Vad är det för fråga? Ja, eller är liksom elektronika ett större begrepp och ambient en del av elektronika? Det är typ som den där klassiska world music som kan vara lite liksom vad som helst. Jo, nej, men jag brukar, elektronika för mig, när jag kategoriserar skivor jag säljer, alltså det är jättesvårt, men det är, jag brukar ha någon slags samlingsnamn på det som svårt att sätta, liksom är det, ja men är det ambient, är det dark ambient, är det synt, är det liksom, hamnar det mitt emellan där, då brukar det bli någon slags elektronika. Men jag kan nog tänka mig att ambient för mig är, det är väl svårt, alltså ambient är ganska självklar genre för mig, men när det kommer in lite mer rytmer och kanske lite mer arpeggios och lite mer lite mer rytmisk musik, ja, då känner jag, det var lite det jag ville komma till. Nu får jag, för att när vi lyssnar på den här, nu återkopplar jag till första låten. Mm. Vi ska lyssna igenom hela EP:n givetvis, men det är den låten som jag fick den liksom tanken på, för att den låten upplever jag som mest rytmisk. Mm. Och den låter ganska mycket som, jag får ju lite vibbar av så här Echo Space och Deep Chord och sånt där som är lite dubbtecknat. Jag hör ju ett trumbit på låten egentligen. Och därför, då känner jag mer att jag får liksom, om det här är elektronika för att det finns en rytmik i det. Medan ambient upplever jag som mer, vad ska jag säga, att man målar mer ett landskap med ljud och mer sätter en ljudmatta. Så det är väl en mer traditionell liksom syn på det. Men dansmusik är ju ganska enkelt, för där är det ju bara liksom, hur är beatsen uppbyggd? Ja, ah, men det är two-step, det är house, det är drum and bass, det är techno. Alltså det är väldigt lätt att särskilja, tycker jag. Mm. Där, medan just det här elektronika ambient,
Ja, men det, jag har märkt att många producentkollegor som gör techno säger att de gör ambient musik. Och så lyssnar jag och så för mig, jag bara, nej men vadå ambient? Det är ju techno. Men då menar de att då gör de techno som är har mer ljudmattor i botten. Ungefär som att ta bort trummorna. För mig skulle det vara ambient då, men så adderar de trummor. Det är lite konstigt. Alltså, så ambient och så trummor, då blir det techno. Men jag kan, vi har gett ut en skiva tidigare vi har lyssnat på med Pro 424 som vi brukar säga är den perfekta blandningen av ambient och techno. Och han går ju just från de här ljudmatterna och mycket liksom arpeggio-melodier och trummor som kommer liksom byggs på. Så där går det väl från ambient till techno och då blir det liksom en mer symbiosgenremässigt. För när du satt och spelade in de här låtarna i januari, alltså har du någon tanke på då, nu ska jag göra en ambient EP eller nu ska jag göra en elektronika EP eller hur går liksom, tänker du genre överhuvudtaget? Nej, inte genre. Alltså, men, och det tror jag har att göra med att jag är så, jag är jättedålig på genres och sätta liksom ord på saker och sådär. Så att det var inte min tanke alls någonting så. Men däremot så kände jag ju att alltså jag spelar inte trummor själv och så det är därför som det inte är liksom några speciella beats på den här EP:n, för att det är någonting som jag inte har lärt mig att bemästra ännu. En av mina grejer som jag tänker att skulle kunna vara kul att lära mig. Men så då blev det ju lite mera flummigt och fritt liksom, och därigenom så kan man väl kanske kalla det mera för ambient liksom. Men det är ju liksom, jag tycker, ja, och det är ju intressant att du säger så, för att det är nog rätt väg, alltså det märks ju på det sättet att du kommer från att du är musiker, att du gör musik, och sen säger du att du inte spelar trummor, för det är det lättaste egentligen att lära sig programmera beats. Det är mycket liksom, vad ska jag säga, det är ju svårt att få ut en sån här bra släpp om man bara kan programmera trummor och inte göra musik eller spela någonting, så att det är intressant, och jag får just den här första låten får, tänker jag liksom den skulle ju nog vara rolig liksom att höra remixer på flera andra låtar också, för den har en tydlig rytmik och en botten som är ganska liksom, vad ska jag säga, jag gillar den här mörka i den, att den är lite teknodoftande på något sätt och lite såhär menacing på något sätt, men ändå den är lite mystisk liksom, jag gillar det. Det, när vi gick in i låten, alltså första låten, så sa vi ju videolåten. Vi glömde avsluta den meningen. Varför sa vi det? Det är en video som finns inspelad till det spåret. Och den hoppas vi kunna premiera den här månaden. Och försöka luska ut hur det ska gå till. Men jag är super, super glad över den videon. Alltså, ja, det är det snyggaste jag har sett. Vi som har sett den kan ju hålla med då. Ja. Mika Larsson som ligger bakom den. Ja. Och jag tror han även fått hjälp av Henrik Holmberg. Ja, precis. De två som har gjort... Mikael har även gjort videos åt Motormännen och Lenberg tidigare här på Lamour. Väldigt duktig videomakare. Det var så himla roligt. Jag har ju, alltså i och med att... Nu har jag ju spelat musik länge då, som jag har sagt, och spelar i olika band och sånt där, men jag har ju liksom inte frontat egentligen något band. Och de gånger som vi har gjort videos så har det inte varit jag som har varit med i videon. Men det är jag nu då i den här, och det var ju också en väldigt speciell upplevelse att ha en kamera riktad i ansiktet liksom en hel dag. Men det var kul. Kul. Men den finns inte, och den finns inte, den är inte släppt än, eller hur? Ja, men då har jag gjort, jag tänkte om jag hade gjort undermålig research, för jag letar faktiskt efter den här, för jag har sett på dina sociala medier så att du har puffats för den här videon. Men så tänkte jag, men vad är videon? För den vill jag ju se innan du kom hit och pratade idag. Men du förklarar saken. Jag har videon i datorn här. Då har man nu, ja, men det kan jag titta på efteråt i sådana fall. Det blir ett konstigt avbrott här i podden om vi ska liksom pausa för att jag ska se en video och sen återkoppla till. Vi tar det sen. Ja, ska vi fortsätta spela igenom EP:n. Då ska vi faktiskt spela en låt som vi tidigare har spelat i avsnitt 2 eller 1, tror jag. Vi avslutar
Då hade vi en preview på den här låten. Just det. Nu spelar vi en kort bit av den för er som inte har hört den förut. Och sen så ska vi prata lite om den låten och även vad det har inspirerats om. Vi ska försöka hitta den här. Så mycket olika fönster i datorn. Mm. Där någonstans va? Du smyger upp den. Albertin heter den här. Spår 2 har vi redan hört en gång. Men nu ska vi njuta av den en gång till. Det blir bra. Den här tycker jag är trevlig. Har vi hört förr? Det är inte, hör inte till vanligheten att man får sin låt spelad 2 gånger i den här podcasten som liksom hela tiden premierar det nya liksom, och det liksom avantgardistiska nysläpp. Och så får man liksom en spelning i 2 avsnitt. Ja, det är snyggt alltså. Men det är ju smått historiskt skulle jag säga. Den släpptes ju fredag så den är hyfsat ny. Ja, ja, den är ju ny. Det var ju att den var superny. Den var icke-existerande första gången vi spelade. Det var som en glitch i tiden och så får vi höra den nu liksom. Mm. Fantastiskt. Ja.
Berätta lite om den här. Eller jag satt och under låten så satt jag och blev så... nej, men jag gillar den här liksom höga lilla... Vad vi pratar om det. Det är typ en synt attack bara. Det finns ingen svans på den. Det är en liksom percussion-grej egentligen fungerar som i låten. Men just rumsligheten den gör till låten. Att den öppnar upp låten. Den ligger liksom snyggt, tydligt mixat med liksom... Nej, men den ger verkligen en till dimension i låten. Jag tycker det var fint du sa att det blev som ett soltak som öppnar upp i... Jag fick jättemycket fina bilder när du sa det. Alltså just den grejen var väl tänkt... Det kändes ungefär som att det är en klocka som går. Alltså typ minutvis eller sekundvisare eller någonting sånt liksom. Och sen har den fått massor av effekter på sig. Ja, men det blir just det där, alltså rytmiken, och där är vi återigen till ambient elektronika. Det där är en liten grej som gör det mer att liksom sätter någon form av tydligare takt och liksom puls i låten. Även att den är så minimal så ger den ändå någon form av tid och puls och rytm till hela låten. Och sen just att den är det där är ju hemligheten, att lägga den väldigt, om man ska göra något litet som gör mycket, då ska man ju vara tydlig med det, för vi pratade om det också. Hade du inte gjort de effekterna på den, mixa ner den mycket mer, då liksom försvinner lite vitsen med den också. Så att jag tycker att den fyller en så tydlig funktion. Och jag gillar ju så här, när jag började göra musik för länge, då liksom var ju minimaltekno väldigt stort med början av, vad ska man säga, så mitten 2005. Ja, men typ, då var det ju mycket så. Jag gillar just det tydliga att göra. Nej, men det är svårt det där också, att verkligen liksom ta vara på ljuden liksom. Men jag tycker den där, sen är ju låten jättefin i övrigt liksom, men jag tycker den där bidrar till mycket i själva liksom framåtrörelsen i låten. Och just det, nu hoppnade vi in efter 3 minuter i låten, men den går ju en bra tag innan den där kommer, och då får den ännu mer effekt. Och det är liksom, så är det ju mycket med dubbtecken och sånt, och jag kan lyssna på när det, men det tar 2,5 minuter innan de lägger på en vanlig hi-hat på offbiten, och då känns det typ mer maximalt än alla typer av summerburst liksom breaks. Det handlar ju bara om att luras med tiden liksom. Ja, det är fint. Men jag har en liten fundering. För några år sedan blev besatt nästan att lyssna på så här gammal klassisk ambient från 70-80-talet med liksom, ja men, Eno, Bud och Klaus Schulz och allihopa. Och jag, när jag lyssnar på din musik, så får jag väldigt tydliga kopplingar till den. Jag får samma liksom härliga känsla. För mig är liksom original ambient, om man kan kalla det så. Är det en tillfällighet, eller har det inspirerats av gammal ambient? Nej, då skulle jag nog ljuga om jag påstod det. Men däremot så har jag funderat mycket på det, eftersom att jag har hört dig säga det till mig förut. Och jag tror att det kan ha att göra med att jag köpte ett Nordrack. Och jag tänker mig att det, de ljuden som finns där i, alltså kommer nog lite grann ifrån den eran, och att liksom den syntmodulen kanske har bidragit till att det låter på det viset. Så, liksom, så kanske finns mer teknisk koppling alltså till... Kanske det. Nu har inte jag liksom någon aning om exakt vad de här personerna som du nämnde spelar på för saker, men jag tänker mig att det kan ha lite med det att göra liksom. Det är nästan skönt, för då att du har skapat musiken utöver dina egna förutsättningar, utan att försöka kopiera gammal genre. För det känns mer genuint när man ja, det lyssnar om. Härligt. Men sen, vad heter det? Ursäkta, men vad heter det? För att du spelar ju med analog syntar. Finns också mjukvara och grejer liksom. Det är som du nämner också, originalambienten som är mycket spelat, och att du spelar det och sen så gör du liksom matter och liksom mycket automationer, och det liksom går in i var. Jag kan tänka mig att det blir, alltså beroende på produktionssätt. Sen finns det ju en ambient som nästan bara är samplingsbaserad, och då kommer ju den låta på ett annat sätt i och med att den inte blir lika liksom
fysisk i och med att den är helt programmerad. Så då, liksom, nu, man jobbar med händerna liksom, och så lär man väl ha gjort från början, antar jag. Liksom. Att det blir ett annat sound på det. Och sen också självklart vilka instrument man använder. Liksom. Jag hade ju, jag fick hjälp med mixning och så av David Lemberg då, genom föregående gäst i ett annat avsnitt som jag har sagt. Och vi diskuterade mycket det då, sådär att för man har just den här som du pratade om nu, den här ticket där som, och att man hör hur den förändras under låten liksom, och att det var en liten tanke bakom det och lite sådana saker så. Men nu, jag som har missat dig varje gång du spelar live, hur, vad heter det, hur gör du då? Vad är det du fokuserar på liksom, och när du gör ett live-framträdande? Är det vissa saker du spelar eller har du mycket liksom kontroller så du automatiserar eller är det mest effekter? Liksom? Hur? Det är ju en superbra fråga alltså, därför att jag visste inte riktigt hur jag skulle göra det här live liksom, och var lite nervös över liksom, för att jag är så himla glad över just den här EP:n och jag är så nöjd med hur den låter, och då när jag skulle spela det live så ville jag inte liksom lägga på en massa saker och liksom, för att det kändes som att det var så färdigt som det var. Men en del grejer är ju förinspelat och vissa grejer spelar jag till liksom, och fyller i kanske eller sådär. Men jag har alltså spelat den här EP:n bara en gång, och tidigare när jag har spelat så har jag spelat andra låtar, och då har det mera varit liksom improviserat för stunden, alltså en låt som uppkommer just där och då. Så att det är lite speciellt faktiskt. Jag tror att jag inte riktigt har bestämt mig exakt hur det kommer att vara varje gång jag spelar. Jag såg din livespelning och det var skuld för jag vet, du har ju gått en syntbyggarkurs med Olo-ljud och då, du använder ju den synten och det var så kul för i och med att jag har ju hört din EP många gånger, så att höra det live så då hör ju jag vad som liksom, vad skiljer från liksom inspelningen och live, och då just när du använde den synten så var väldigt fint, alltså kontrast till de andra klangerna. Det var lite så jag tänkte, för den, det är ju speciellt den synten, för att om man säger att, eller jag har ju berättat liksom för människor i min närhet som kanske inte är musiker att jag alltså har byggt en synt, och då ser man ju kanske framför sig att man har liksom byggt med så här tangenter och liksom, ni vet, en Moog Voyager har man byggt en eftermiddag eller någonting sånt, eller så här, oh, jag har byggt ett piano eller någonting sånt, men det är ju egentligen alltså tre stycken oscillatorer som påverkar varandra liksom, och då ändrar man ju tonhöjd med rattar och sådana saker, så det blev ju mera kanske lite noise liksom som lades till en extra matta. Ja, tack, det var kul. Jo, men sådana, alltså vanlig basic syntes funkar ju, alltså det handlar ju alltid om samma, jag kan tänka mig att det funkar jättebra i ett sånt här sammanhang och live sammanhang, när musiken är mer liksom, det är en komplexare ljudbild och sånt, för tar man en vanlig liksom härlig tydlig synt, du ska ju inte stå och spela liksom någon form av melodier och hocka liksom, utan man vill ju ha det mer som en liksom ytterligare lager och en effekt liksom, och det är jätteroligt om man har gjort den själv. Ja, exakt, jag hoppas på att det blir en fortsättningskurs så att jag kan bygga någonting mer liksom. Det hoppas jag. Olle Oljud alltså, det är Han borde ju vara gäst någon gång. Ja, han måste vara gäst, Gävles noise kung kan man väl säga. Gammal, hållit på länge och bygger mycket syntar, special specialsynt eller vad säger jag, men bygger egna syntar punktligt, duktig. Jag har haft en kurs som du gick. Ja, den pågår nog fortfarande, fast det var det att jag blev klar med min synt snabbt. Bra. To be continued. Ja, exakt. Vi ska fortsätta med en låt som du har blivit inspirerad av också. Jag tycker vi kan, vill du säga något innan eller ska vi bara smyga upp låten och sen prata senare? Vad tycker du? Ja, smyga upp den nu. Ja, jag gör det. Thank you.
Fin låt det här. Den är ganska lång, så nu vi drar ner den där. Vad är det vi lyssnar på, Anna-Karl? Låten heter Norrland med bandet Gidge, tror vi att det uttalas. Ja, vi säger att det gör det. Ja. Lyssnare får mejla in annars och rätta oss. Ja. Det är med all välmening vi säger Gidge. Ja. Vi tror att det är så. Norrland, det låter verkligen Norrland, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Hört den här låten förut, älskar den. Jag tycker den är supervacker. Både liksom avskalad och, men även om man säger det, dansmusik, house. Ja, men det är episkt, jättevackert. Ja, vi pratade om det där innan. Jag är väldigt svag för det här. Alltså syntare, alltså, eller blåsinstrument som låter som stora horn eller trumpeter. Blås, helt enkelt, låter det som. Med jättemycket reverb. Så att det blir en väldigt stor känsla. Liksom. Mm. Det är också svårt i dansmusikperspektiv att få in det. För det pratar vi lite om under låten och spela, för att den liksom, det är ingenting, det är ju väldigt liksom episkt, så att man måste vara lite, ha lite fingertoppkänsla när en sån här låt liksom ligger bra. Däremot kan man ju lyssna i lura på dagarna om och om igen eller på kvällen. Det är otroligt trevligt. Den här låten är, nu minns jag inte, men alltså vad är det, typ 8 minuter, ja, eller något sånt. Det kan, och det är vad det tar för mig att gå ifrån min lägenhet till studion. Så att den liksom, en morgon när man går den här vägen och det är rätt trist liksom, och så ska man peppa igång dagen så, så här regnigt och grått januariväder. Jag hade ju måsar med i låten också. Men det, just det här, roligt att du säger just det här med soundtrack liksom, och att den tiden det tar att gå till studion, att det är grått, för jag får den liksom, man får någon, jag får någon så här dystopisk, ändå så här bitterljuv känsla av de här ljuden. Ja. Så jag gillar gärna att det kan vara regnigt och slaskigt och grått, för att det känns på något sätt futuristiskt med det här jättestora, jag vet inte. Man får liksom, jag vet... Frihetskänsla? Nej, men det blir någon så här futuristisk metropol. Alltså jag vet inte, det blir någon liksom, det här låter ju konstigt, men det blir någon så här undergångskänsla som jag kan liksom vila i på något sätt, som jag trivs i. Nej, men det finns en annan låt som låter ganska ljudmässigt, Lidet låter, den är lite mer party, men den heter Beach Kisses med Dosem. Joris Vaughn remix på den, kanske kom för 2012, som jag spelar jättemycket, jättebra. Och den är väldigt lik i själva ljud, alltså själva hooken liksom, och den får exakt samma känsla får jag nästan av den här låten. Och det är lite så här, ja, det blir grått liksom och stort. Man känner sig liten, men på något sätt att man har sin plats ändå, jag vet. Ja, precis. Ja, nu ska jag inte prata, för ni kanske har en helt annan film. Jag håller faktiskt helt med. Det är exakt samma. Eller känner du? Ja, absolut. Det gör jag. Och sen slutar den med ett väldigt vackert piano liksom, som inte, det känns som att det hör ihop alls med låten. Och då är det liksom perfekt. Det är då man så här tänder lyset i studion och så här, okej. Nu har vi satt feeling för dagen. Liksom. Skönt. Har du flera sådana låtar? Eller är det alltså, de här perfekta promenadlåtarna? Jo, det har jag. Nu kommer jag inte på någon. Bara för att jag känner... Ja, jag har inte någon tips om precis. Men ja, absolut. Det är typiskt. Jag älskar sånt där. Eller, och annars när jag lyssnar på musik. Jag är oftast när jag diskar. För det är det absolut värsta jag vet. Men då är det så himla skönt att sätta på någonting som man blir peppad av eller liksom, ja, jag sätter mycket soundtrack till mitt liv, tror jag. Diska är ju liksom diskjockarna. Ja, precis. Nej, men diska tycker jag är, jag har ingen diskmaskin, jag har aldrig haft en diskmaskin heller, av det, jag vet inte rent, vad ska jag säga, men skäl som har med, vad heter det, planlösning att göra, tror jag, och vad jag försöker. Men jag älskar att diska. Jag tycker det är liksom så, det är så otroligt harmoniskt. Och det är liksom, där kan man hämta energi på något sätt. Ja, det är nödvändigt ont. Alltså det, jag håller med, det är det värsta som finns att diska. Men det är så himla tråkigt, det tar tid, man blir blöt om händerna. Och sen kanske en sak som är nästan lite värre, det är att plocka in disken. Alltså när den är klar.
Nej, inte om man gör det löpande hela tiden. Då är det där perfekt andningshål. Ja, det handlar väl om livsstil det där då kanske. Det är som tandtråd. Man vet att man måste använda det för det är bra, men det finns ju inget värre. Tandtråd och diskning, det är liksom... Gör man ofta så blöder man inte mellan tänderna. Nej, men man gör det liksom en vecka efter man har varit hos tandläkaren. Ja, men gör det året om så är det lugnt. Plackers, vet du. Ja. Funkar inte så. Du kan diska. Ja, det har varit lite stickspår. Nej, men de här låtarna som vi återkopplat till det är ju svårt att hitta. Det finns inte många såna här. Det skulle ju vara jag, alltså som när Victor frågar nu, som du hade någon annan. Och det är ju liksom, det är ju en sån specifik känsla i den här låten. Så det går ju liksom, såna här kommer ju inte, det finns ju liksom inte en genre av den här typen av låtar. Och det är väl därför man fastnar så mycket för dem också. Alltså den dök upp, jag sa det, jag brukar sätta på det här Spotify-radio. Om jag gillar en låt så trycker man på och så blir det så här, ja, gillar du det här så gillar du kanske det här. Och det var så den dök upp liksom och så får man spara den som en favorit liksom. Man reagerar så här, vad är det här för någonting? Sitter man och lyssnar om och om igen på samma låt så hoppas man att man ska få en kurerad playlist eller en rekommendation med 10 stycken likadana så visar sig, kommer inte, finns inte. Nej, det är skönt på något sätt det. Ja. Vad vet vi om... gruppen, eller är det en duo? Det är en duo. Jag kände att jag var tvungen att researcha lite grann i alla fall. De kommer från Umeå och låten släpptes i augusti 2014 som deras första singel, tycker jag det ser ut som i alla fall. Då vet de ju, alltså titeln Norrland, då vet de ju vad de snackar om. Ja, precis. Så det är inte det alla, liksom, som dude i Österrike ju, som sitter och freestylar. De här måsarna är ju mycket möjligt att det är norrländska måsar, känns det som. Ja, det säger vi att det är. De kommer till Into the Valley i sommar. Så då ska jag försöka lyssna på dem, tror jag. Ska det där. Kul. Kul med Umeå. Det är mycket bra musik som kommer från Umeå. Jag har ju släppt lite på Lamour, Rådkjet till Sensa Testa och Bottenvikens Silverkyrka tror jag bor någonstans. Ja, de bor i Botten. Ja, jag låter vara osagt. Men, vi är ju i Norrland också, fast vi är ju långt ifrån Umeå. Det är kul att det liksom... representeras. Porten till Norrland kan vi säga. Ja, skulle man kunna säga. Nu håller de ju på att rita på någon stor region så här får man vet inte. Det kanske blir liksom... Fast Norrland är väl Norrland, de ändrar väl inte liksom gränserna. Det tycker jag, det finns en annan podd för det där liksom, när man sitter landskapspodden. Men vi ska fortsätta med låt som faktiskt den har jag lyssnat på också. Den här har ju lite liknande elementen, tycker jag. Eller? Ja, det jag tycker är kul att du säger det, för att jag vet inte riktigt vad du tänker på. Nej, då, men jag ska under tiden vi spelar, jag ska liksom det är en blåsliknande grej som händer den här och som står. Vill du säga något innan eller ska vi bara lyssna? Vi kör. Vi gör det.
så vacker den här låten. Tori heter den. Yes. Finns det, vet du, har du hittat din namn i en kalender också? Eller? Ja, vilket datum? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Det gör jag inte. Tore. Jag känner inte många som heter, eller jag känner ingen som heter Tore. Jag har aldrig hört talas om det namnet. Nej. Känner ni? Ja, jag har väl hört, alltså, jag känner igen alla namn har jag hört förr. Ja. Albertin känner, ja men det känner man ju, ja. Det låter ju också som ett ställe. Liksom, det var en film som jag såg på, ja, nu kommer jag inte ihåg, men det var på tv. Och det var en tjej, hon var sjukt kaxig, cool brud som hette Albertin. Så då tänkte jag att det kan bli häftigt. Coolt. Mm. Precis. Nej, men den här är ju som sagt, vi pratade om det liknande. Den är ju, jag gillar formen på den här låten. Det är liksom en ABA-form. Mm. Det är en, ja delvis en, det är såklart ett outro och ett intro också. Men det är ju en del som, vi kommer inte höra den sista delen. Men det är egentligen, den första delen av låten återkommer i slutet. Ja, precis. Och det jag gillar, här, men jag gillar den formen verkligen för, om vi återkopplar till det ambient och elektroniska. För det blir också lite mer en form som jag kan känna igen mig i, istället för att det börjar någonstans och så tar det vägen någon helt annanstans och liksom kommer man tillbaka och då får den här mittendelen en annan kraft, eller den blir intressantare på något sätt, för att det känns som man är välkommen in i ett annat rum och så känner man igen sig. Det handlar ju hela tiden om det. Alltså den här låten var ju så här, just den här första, den här delen som du pratar om som återkommer liksom, den var, jag satt och så hade jag fastnat. Alltså det gick inte. Jag hade haft en så sjukt dålig dag i studien. Jag bara kände så här, det går inte. Jag kan absolut ingenting. Och så tänkte jag så här, men någonting måste jag göra innan jag går ifrån. För att annars har den här dagen varit helt värdelös. Och så bara tog jag på det första ljudet jag hittade, första grejen, och så bara gjorde jag det. Och så gick jag hem. Och sen när vi skulle sätta ihop liksom allting och mixa, så var det liksom två låtar som passade ihop. Dels den här grejen som jag bara gjorde snabbt och den andra mellanpartiet. Så det här var egentligen faktiskt två låtar som bara liksom smältes ihop liksom, till en. Ja, det funkar väldigt bra. Jag tycker om det där. Jag gillar att lyssna, alltså höra. Jag tycker det är intressant. Jag hoppas även lyssnare just med produktionssättet, för man jobbar på väldigt mycket olika sätt, men ändå så har man ju några gemensamma liksom tips och tricks. Och det just där liksom copy-paste-grejen är ju liksom så otroligt effektiv ibland på grund av att den får det att gå framåt. Det är det som får det att lossna oftast. Att varför ska jag liksom uppfinna hjulet en gång till när jag bara kan göra det här? Och sen så har jag ju gått från en sak, ett annat parti där jag kanske kan hitta ett ljud och lägga in i den här första delen så att det händer någonting annat. Det blir ändå liksom men otroligt. Så lyssna gärna på hela låten så förstår ni vad vi menar, för nu blir det är en ganska lång låt också, så att det är längsta spåret på skivan. Och där har vi också, vi pratar om det, just det här liksom horn eller trumpet eller blås instruments liknande ljudet också. Och det var ju, för när du sa det så tänkte jag, men gud, vad menar han nu? Men det är ju för att det är ju faktiskt den där synten som jag nämnde tidigare. Vi kommer fram till en synt helt enkelt med, nu kanske blir basic för vissa och kanske är liksom svårt för liksom också, men det är ju en vanlig, egentligen en syntton som är sinusformad, alltså att den är mjuk och sen så har den en långt anslag och en lång sustain, alltså en svans som man lägger mycket reverb, alltså eko på liksom, så att den känns väldigt stor, och det är därför man får de här konnotationerna till liksom horn eller blåsa, alltså att det blir stort liksom. Så att nej, det gillar jag verkligen. Vad ska vi ta det här? Ska vi lyssna på en till låt eller har Viktor Seiden någon input liksom på blåsinstrumentet? Nu sitter jag helt tyst. Jag vet inte. Du tittar på golvet, är det någonting du ser? Är det jag som trampar på laddare och kablar eller någonting? Nej, nu tappar fast fattningen helt. Ja, nej, jag tänkte på synt. Syntar, och det kommer ingen. Revolutionär. Viktor, jag tänkte på synt, slutcitat. Vad heter det? Vi spelar en låt till som du har inspirerats av, tycker jag. Yes. Vi gör det. Mygger vi upp den här? Vi ser här. Det är liksom... Ja, jo, men jag tänkte på svaj. Svaj ljud, men det är ju något helt annat. Nej, det kan väl vara ett svajigt ton också. Man har liksom lungkapaciteten ju... kanske är dynamisk, så man liksom inte får en rak ton. Ja, men just... svaj som lite analog känsla, alltså gamla tape.
Man la ju alltid in lite svaj för att få det lite mer levande, något som var väldigt stelt. Och det fanns viss svajighet i ljudbilden som jag gillar. Mm. Det var det jag tänkte på. Bra. Mm. Thank you.
Jazz är farligt har jag hört. Stämmer det? Jag hoppas inte det, tänkte jag säga. Eller också hoppas jag det. Jag vet inte. Men vad här, jazz, skön låt. Vad är det? Här är Esbjörn Svensson trio och låten heter Behind the Jashmack, kanske man uttalar det. Mm-hmm. Den här låten har jag valt. Vi pratade lite grann, du och jag, Viktor, innan jag skulle komma hit, så sa du att ja, men välj ut några låtar som har inspirerat dig eller på något annat sätt liksom haft betydelse. Och just den här skivan som den här låten kommer ifrån heter Strange Place for Snow, heter den. Och det är en skiva som jag återkommer till liksom hela tiden med jämna mellanrum. Det var, den är nog släppt 2002 tror jag, så den är ju ganska gammal. Men det var på den tiden som jag studerade jazz på gymnasiet. Aha, jazz, och, jazzlinjen? Yes. Yes. Och då hade vi Esbjörn Svensson Trio som inspiratörer. Okay, yeah. Och de kom till jazzfestivalen i Högbo, Bangen. Och den här skivan var jag inne, alltså det var någon av de liksom första jazzskivorna som jag köpte och liksom blev helt förälskad i liksom soundet, sättet, ja, låtarna, allting. Och liksom memorerade liksom alla solon och allting. Så sen när vi var och tittade på dem på Bangen där, så var det nästan så att jag hade velat att de skulle ha spelat det liksom exakt så som skivan var. Så jag blev lite så här besviken av någon konstig anledning, även fast man liksom förstår att ja, det är ju improviserat ett solo, det blir ju inte lika liksom. Men ja, kanske, vad heter det, det är kanske den liksom sämsta genren att gå på om man vill att det ska, exakt, låta precis som en skiva, precis, jazz liksom. Exakt, men samtidigt om man går på någonting, en Erik Sade, ja, grej, eller liksom någon, ja, ja, dåligt exempel, men något mer poppigt kanske som kör, ja, med. Men det var liksom, jag vet inte hur många gånger jag har lyssnat på liksom den här skivan, mm, så att det var nog kanske mer, ja, min egen liksom känsla inför det. Ja, jättefin. Mm. Gillar det. Lite drum and bass feeling. Alltså trummorna, ja, smattrade på, ja, fint. Men jag gillar det här med solon, jag. Det finns ju liksom, alltså, det finns ju tydliga kopplingar jazz kontra elektronisk musik. Mycket liksom teknotid. Det är ju liksom lite samma typ, mm, av, vad ska jag säga, produktionssätt också. Att den är väldigt fri på något sätt. Mm. Man har en ram liksom, men sen är den väldigt fri att röra sig inom liksom. Mm. Och den får ta lite sina egna vägar, men den kommer, mm, ju ofta tillbaka till sina, det är det också det vi pratade om tidigare, att den kommer tillbaka till något, mm, ursprung liksom. Alltså för min känsla, alltså, i och med att jag då när jag alltså skrev den här EP:n, var ju att det blev väldigt improviserat och att det liksom hände i stunden, och för det sättet så blir det ju också lite lika, mm, liksom. Ja, ett improviserat solo som man sen säger, mm, det här är en låt liksom. Mm. Så. Fråga som egentligen inte har med det här att göra, men det kan vi köra ändå. Nu, eller fortsättningen med din karriär. Mm. Vad händer här näst, och kommer det låta annorlunda nästa grej? Eller vad händer framöver? Ja, det är ju en jättebra fråga. Just nu så håller jag på med lite remixer. Ska göra en remix på ett band, eller om det är en solo snubbe, Citadel Red från Sandviken, som jag ska göra en remix på, och den håller jag på med liksom just nu. Mm-hmm. Och det låter nog lite annorlunda kanske, jag, okay, vet inte riktigt, men alltså jag tänker mig, jag känner mig så här kunskapstörstande på något sätt just nu. Alltså jag vill lära mig mer, alltså, mm, om allt möjligt liksom som har med musik att göra. Jag känner mig liksom väldigt inspirerad just nu och väldigt så här peppad. Så att jag är lite osäker på vad som kommer att hända. Men det är inte det sista ni har i alla fall. Det kommer hända saker. Det kan vara, ja, det är kul med remixar också, just där när du nämner kunskapstörstande. För det är ju ett väldigt bra sätt på något sätt att utmana sig själv, men inte gå för långt ifrån det man, nej, är bekväm med. Men, mm, vad har du för typ av liksom input för att lägga ditt sound på en remix? Liksom, hur tänker du? Hur tar du an en remix? Det är väl olika från fall, mm, till fall, men liksom om du har något gemensamt tänk när du, Jag tror inte det.
Eftersom att jag även där är ganska liksom ny i det hela. Så nu är det mer så här en testfas, tänker jag. Just den här grejen som jag höll på med nu var det, alltså jag gillade alltså en sånggrej och kopiera upp den liksom. Och, så det låter ju absolut inte alls som själva originallåten liksom. Och jag tror att tempot kommer inte alls att vara lika som det är i ursprunget och så här. Så det, jag tror att det är mer är så här att jag testar. Och ibland så tänker jag så här att jag, eftersom att jag inte riktigt vissa människor som är väldigt kunniga inom mixning och så kan nog tänka så här i förväg, så här skulle jag vilja att det låter, och så gör man så. Ja. Medans där jag befinner mig just nu så känner jag mig mera liksom, vad händer om jag gör så här? Mm. Och sen så blir det på ett visst sätt. Ja. Och där kanske mitt sound ligger då i så fall. Alltså att, det låter konstigt att säga att jag inte vet vad jag gör, för det är ju inte sant. Men det blir ju mer eller mindre så, eftersom att man testar sig fram. Ja. Liksom. Men det tycker jag låter vettigt. Sen tycker jag att det mixar överlag för tiden, alltså just det här. Det finns massa sätt att ta sig an en remix, men just där, jag tycker att det kan vara lite bortglömt ibland, och att man, just det här med re-edits, alltså det är inte så vanligt längre, men förr var det med det att man kanske får, för en remix då kan man ibland säga, ja men jag ska göra om jättemycket, liksom, för så, alltså att man gör om för mycket, eller ibland tar man det och så lägger man till massa grejer, eller som vi pratade om förra avsnittet, att man har en låt egentligen klar och så slänger man in en del av en annan människas eller persons eller artists stäms i sin egna klara låt. Liksom. Det finns, alltså det kan bli jättebra, men sen är också just det här, ibland kan det bara vara att klippa och klistra om en låt, att man tar det och så liksom editerar man det och så blir det något helt nytt. Så det finns ju så många sätt att ta. Liksom. Ja, för jag gjorde en annan remix till en annan jävla artist som heter Ida Long. Ja. Och hennes låtar är ju mera liksom i en popvärld. Så den remixen som jag gjorde, den är ju ganska, alltså då har jag ju behållit hennes sång för att jag tycker att hon sjunger så fantastiskt vackert, och där, den blev ju lite mer poppig liksom, på ett annat sätt. Så att jag tror att det kan nog ha att göra lite grann med vad det är för någonting man presenteras för att liksom ta sig an och så också, tänker jag. Ja, och sen liksom du som är, det kommer från ett musiker, jag kan tänka mig att du får mer input. Om jag gör, nu var det ganska länge, eller jag gjorde några remixer, men jag har ju liksom rätt slappt förhållningssätt till det där, att jag gillar att programmera trummor, vilket gör att jag har jättemycket trumsamplingar som jag har gjort själv. Så jag har mina liksom hi-hats, mina kickar och bla bla bla. Så jag, egentligen är det som att jag har tre olika trumset att tillgå. Mm. Och så använder jag alltid dem och så editerar jag bara liksom originalet på något sätt. Ibland liksom slänger på de effekterna jag gillar. Alltså det reverb, det delay jag har. Så det blir det så här. Nu tar man in den här låten i det rummet som jag är bekväm med. Och så spelar jag trummor till. Alltså, och det är ett sätt att ta med. Alltså det går ju upp på så mycket olika sätt. Och ibland, det har vi ju sagt, vi ska ha lite specialavsnitt om just remixa, för det tycker jag är så otroligt intressant fenomen, för det är så otroligt brett och det kan ju ta vägen var som helst. Och mycket musik, alltså den här fusionen, det är ju där det skapas mycket nya genrer och nya liksom stilbildande ljudbilder och allt möjligt är ju liksom remixar. Remixer och mashups, det är ju bland det bästa som finns i musik. Ja, mashups säger du mer. Ja. Blanda och gör om, gör nytt, och man tar det bästa från olika delar av musikvärlden. Jag tänkte på när du frågade vad jag ska göra. Jag kommer på faktiskt en grej som jag ska göra. Jag ska skriva musik till en pjäs. Wow. Som kommer att sättas upp till hösten, och den är inte färdigskriven än, så att jag blev liksom lite inbjuden i den processen och får vara med liksom, och bygga ihop, och det ska bli jätteroligt, så det är spännande, men den i höst kommer kunna få precis, se den föreställningen. Ja, exakt, så det är liksom precis, jag har haft lite möten med han som är dramatiker och skriver pjäsen och lite sånt där, så det ska bli jättespännande. Det får vi återkomma till när det närmar sig. Absolut. Men undrar om vi ska runda lite och sen så spelar vi sista låten från din EP. Yes. Först och främst, vill du säga något om låten? Mario heter den. Det är Mario, precis. Det var en finsk tant som jag också såg på TV som var sjukt liksom bastant och väldigt rådig person liksom. Och jag tyckte hon var så himla härlig med finsk brytning och allting, som ett härligt mumintroll.
Så att den här låten tycker jag låter som hon kanske skulle göra. Vi gör så, vi vad heter det, återkommer. Du får komma tillbaka helt enkelt när mixarna är klar och du har gjort musik till föreställningar och så vidare. Och sen kanske vi spelar någon remix kommande avsnitt. Vad ska vi säga? Vi ska först och främst tacka för alla som lyssnar. Sen nästa kommer väl om 2 veckor igen. Det blir kanske mer ett vanligt avsnitt med mer blandad musik, tror jag. Vi har fått massa bra låttips av David Lindgren till exempel, har messat mig, lite andra låttips har vi fått. Och det är roligt att ni lyssnar, som sagt. Följ Lamour på Facebook, eller gilla på Facebook. Ja, men Facebook och Instagram. Och, ja. Kolla in Lamour Record Store. Ja, precis. shop.lamour.se. Maila gärna in till oss. slim@lamour.se kan man göra. Mm. Följ Spotify playlist, där lägger vi upp all musik vi spelar som finns på Spotify i alla fall. Det är inte säkert all musik finns där, men den uppdaterar vi kontinuerligt. Anna-Karins EP släpptes ju i fredag, så den är ute på Spotify. Ja, sen kan man följa dig på Facebook eller likea på Facebook. Det får man jättegärna. Ja. Absolut. Ja. Var det bra så, eller har vi glömt bort någonting? Jag måste börja skriva, jag måste ta med ett block eller liksom ha en till dator. Det liksom är fönster på fönster. Jag tror att det är ungefär bra den här gången. Jag tycker vi ska njuta av lyssna på den sista låten. På sista låten. Så får vi tacka för idag. Tack Anna-Karin för att du kom förbi och pratade med oss. Ja, jättekul. Tack så mycket för att du kom.